Ja, men vi behöver ha såna där. Så att vi tar och se. Oj, oj, oj. Det, ja, det var där. Snart kommer jag fastna i. Så. Och ja, vi fortsätter uppåt här. Den fick vi. Vänta ett tag. Jag gjorde ju en kista där nere. Kan det vara så att det ligger vatten i den? Eller vad säger jag? Sand i den. Sådär. Här kan vi ta bort också. Vi tar och innan vi beger oss ner där, vi samlar på oss några sådana här. Och lägger ur oss det viktigaste. Vi har två kistor, en skräp. Det känns så att det är skräp eller saker som man faktiskt kan leva utan. Vi springer omkring med en uppsättning pumpa och där har vi ros. Där kan vi lägga den. Ja, men vad fan, här hade vi gjort. Det har vi haft hela tiden. Ja, men bara bra. Har vi haft något? Vi har haft sand. En stycken. Men vi lägger ur oss sanden. För att nu, den är viktig. Snö, halvviktig. Kullersten, träde kan vi ju lägga ur oss. Den är också halvviktig. Vi ger oss ner här i min häftiga, häftiga. Vi tar fram svärdet. Det är pibågskillar. Här borde jag ju faktiskt bygga en någonting häftigt. Typ. Men här, jag hade ju ingen kista här nere. Jag hade ju vatten. Ja, okej. Ja, ja. Men vart alla andra häftiga grejer har tagit vägen, då har jag redan fått förklaring på. Så, men det här var ju... De försöker skjuta på mig. Hej då. Ja. Nu ska vi se här. Vi tar och bränner upp här. Och vi går ju snabbare om vi tar vänsterfilen. I alla fall här i slutet. För att här går det ju långsamt. Eftersom man hinner drunkna. Sådär. Och. Och det var det vi skulle fixa. Ja, vi tar och lägger ur oss en träplanka sådär. Och jag har slut på kabel. Igen. Ständiga temat i den här serien. Slut på kabel, slut på kabel. Yes, jag har slut på... Ja, det är ju den här kabelstenen. Nu har vi lite kabel. Nu ska vi inte stå och plöja där i... 3 år, utan vi ligger där på grillning. Vi ligger till 2 sekunder. Ja, har gått ytterligare några avsnitt utan att jag har klarat något uppdrag, men jag är på jakt efter sand och jag behöver minst 78 11 000 sandblock här. Vi har ju sandblock, man ser ju, de är ju lite överallt här. Men det är ju blandat så sandsten och sandblock. Här har vi ett sandblock till exempel. Där har vi sandblock. Men ja, just det, här till exempel. Den här är onödigt att ha där.
Där har vi sandblock. Om vi gör så då, vi lägger krutet på att samla sandblock. Vi tar där, sådär, sådär. Vi har någon dirt block, men det är inte det allra viktigaste i livet. Vi gör en genväg där. Tar och gör en genväg här också. Men här känns det som att hur man gör så... Ja, vänta då. Så gör vi faktiskt. Vi behåller den där vattengrejen. För det kan ju bli en sån här tjusig vattenpilare som kan rädda livhanken på oss. Så där, ja. Nu har den börjat runga neråt. Utåt. Sådär, sådär. Jaha. Och vi hade ju en här också. Men jag tänkte att den kunde man ju ha sparat. Eller så. Alltså, ja. Vi ska inte spara någonting. Jag behöver ändå flera än just bara den och de jag har, nu har jag två stycken, jag har tre stycken där borta, så att jag behöver en till där av dig. Men har vi någon som är närmare? Där har vi ett glasblock liksom. Kan inte den där här har vi någon som är otroligt nära. Hej ja. Där. Jag hör att du är inne på mitt område. Jag ska skicka lite såna här. Tack, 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 tack. Jaha. Är det någonting som är obehagligt med de där svarta killarna så är det inte deras förmåga att spela basket utan... Ah, nu vet jag vad som är fel. Jag har ju kapslinnen där. Den är ju ovanför land nu ju. Familjen Självmord har just blivit The Life Family. We choose to live because we fall down to a platform. Yes. Tycker om. Och jag tycker att nej, jag har ingenting på min veranda att göra. Vi tar sand. Vi skulle kunna ha en stycken ugn här inne faktiskt. Känns det ju lite som lite mer protected. Så vi tar och hugger 9 stycken här. 8 till och med. 7 blir det. Nej, vad säger jag? 7, alltså jag hade ju en från början. Sen bara satt jag och räknade i huvudet och så bara, fan, nu ska jag försöka hinna räkna i realtid. Nej, men räknare som går. Det gick inte. Den gubben gick inte. Vi tar och gör sådär, sådär och lägger in 2 stycken trä. Cool. Jaha. Vi tar det sådär, sådär, sådär. Och sen går vi och lägger oss. Yes. Och ja, det kanske var förra avsnittet. Jag vet inte. Men jag hade ju faktiskt någonting i ugnen här. 4 stycken. Och då kanske ni undrar. Vad ska han ha den till? Jo, jag ska ha till 2 stycken plattor. Jag behövde bara 4. Det vill säga... Och det skulle jag lägga där och en där. För då kan jag bara gå in. Och när man går in så stängs den automatiskt. Det är ju skönt. Det är ju jätterart. Men vi ska ha lite trapp.
bara, jag har hört att Evert är ju spekulant på en trätrappa där inne. Så, ja, Evert och hans flickvän Fagerson är. Så där, jag hoppas att det där räcker. Innan vi tar oss så, alltså vi skulle behöva mer glas, för att den här kommer ju bara räcka till, oj, jaha. Vad fan var det där? Två stycken. Vi får göra någon snål variant, tror jag. Utav glaspainsbygget. Vi ser hur mycket det här räcker till. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 16 stycken. Men å andra sidan, förra gången så pajade ju lite onödigt många glasrutor här för mig. Och här skulle vi kunna ha en dörr. Eine door, yes. Nu har vi en dörr här så att man kan hälsa på en. De små liven. Vi tjänar en genom att göra en dubbeldörr här. Men så gjorde inte jag i den här design. Nu ska vi säga 10 kvar och det är precis för räcket. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10. Så där ja, då har vi en dörr här. Så då kan vi ha en trappa som går upp dit. Men vi behöver framförallt en faktisk dörr. Så där. Så där ja. Hej Sean. Om man går in på övervåningen, vad kontroversiellt.